tycker att jag skriver en väldigt intressant blogg och undrade om det fanns någon mer information om min resa och hur jag startade den här företagsresan med att bygga upp mitt företag. Och den frågan har jag faktiskt fått flera gånger och tänkt att jo, men det står väl lite om mig på den sidan. Men när jag tänker efter så står det faktiskt inte så mycket om hur jag startade min resa och vem jag är. Och det är ganska så typiskt för oss entreprenörer och företagare att vi bygger upp. Det finns tjänster, det finns kontakt, det finns freebies, det finns det ena efter det andra. Men vi glömmer ofta bort det här och berätta om vad var det som gjorde att jag startade företag? Vad var det som gjorde att jag drömde om att bygga ett onlineföretag? Och vem är jag? En del kanske vet det redan, men för er som inte vet så tänkte jag att jag ska spela in en liten video så här helt spontant och bara, ja, varför startade jag och vad vill jag med mitt företag? Jag vet inte riktigt när jag ska berätta, hur mycket jag ska berätta, men jag tänkte att jag ska ta några bitar i alla fall. Jag tar kanske inte hela storyn idag. Men just det här med äventyr och utveckling. Jag har alltid älskat att utvecklas och någonstans inom mig så vill jag alltid vidare. Det är både bra och dåligt. Det är bra på grund av att jag anpassar mig till nya situationer och älskar att träffa nya människor. Älskar att resa och utforska nya kulturer och nya länder. Men det är ju också inte alltid bra eftersom man inte alltid rotar sig. Jag har väldigt svårt att rota mig. Och när jag gör det så kan jag efter ett tag få en oro över att jag måste vidare. Det är något som skaver. Det finns andra saker att utforska. Och det är ju samtidigt bra. Och det här är ju en long story så det tänkte jag inte att jag skulle ta nu. Men ett minne jag har är när jag var liten så var det inte så vanligt på den tiden att man flög iväg så mycket som vi gjorde i vår familj. Jag har minne av att jag gick med min lilla blåa SAS-väska. Fick gå in till kaptenen och det var SAS och det var liksom jättemycket flyga och ofta. Och istället så kanske jag inte fick alla de här sakerna som alla andra hade. SodaStream, video, mikro, vi hade inte de sakerna men vi reste väldigt mycket och det kostade ju mycket mer på den tiden. Så att det jag inte förstod då var att jag fick den här reslusten, äventyrslusten i mig. Medan andra kanske fick materiella saker. Och just då så tyckte jag att det var ganska tråkigt många gånger. Men nu så uppskattar jag det så enormt för det är därifrån jag har fått den här lusten att utvecklas. Så man kan säga att jag åkte till språkresa och jag har också flyttat till London senare när jag var 17. 15 år språkresa, 17 år till London. Och där jobbade jag, pluggade och var pär allt på en och samma gång. Hem och fortsatte gymnasiet och fortsatte inom mediebranschen. Jag har jobbat med tv som väderpresentatör lokalt. Skripta, jobbat på Västmanlands läns tidning. Jag har jobbat med, även på tidning och tv i Värmland. Ja, jag har gjort en hel del massa saker i mediebranschen. Och slutligen så hamnade jag inom fastighetsbranschen. Där jag blev marknadschef och sen centrumchef på en shoppinggalleria i Karlstad. Jag trivdes hur bra som helst, det var ju projekt och event och utvecklingsmöjligheter. Fantastiskt företag och otroligt mycket kontakter. Sen fick vi chansen att åka till Kina som expats. Och expats, expatriates, det är när ett företag skickar ut en familj till ett tidsbestämt uppdrag utomlands. Och vi kom då till Beihai, södra Kina, vid havet, nära vietnamesiska gränsen. Och Beihai, det känner ju inte så många till. Många säger, jaha, Shanghai eller Peking, Hongkong. Men nej, det här var mycket mer tufft. Det var både skitigt, råttor, ingen västerländsk mat, tyfoner.
inte det här lyxiga som jag kanske hade sett från andra städer med expats. Men vi hade också lyx genom att vi hade en pool på Shangri-La dit vi gick. Och vi bildade grupper och vi åkte på mycket fantastiska resor. För att vi behövde komma ut och hämta tillbaka västländsk mat och sådana saker. Och bara komma bort en sväng. Det låter konstigt, men det var verkligen tufft att vara där på många sätt. Största önskan när vi var där var att tänk om det kunde öppna ett Starbucks. Och Starbucks, det vore helt fantastiskt. Och nu finns det Starbucks i Beihai, så jag blev verkligen så här, vad roligt för de som är kvar. Men det var verkligen en stor milestone att det skulle komma ett Starbucks till Beihai. Oavsett så lärde jag mig så mycket både om mig själv och vad jag vill göra med mitt liv. Idag så la jag ut ett inlägg som med en bild som beskrev "Don't wait for the right wave". Och det är verkligen så. Att om vi bara väntar och väntar. Vi väntar på att barnen ska bli stora. Vi väntar på att vi ska få mer pengar, mer tid, mer ork, mer motivation. Whatever. Vad det än är som vi säger att ja, men sen ska vi göra det sen. Vänta inte på sen. Det kanske inte kommer något sen. Det kanske inte kommer någon jättevåg att surfa på. Det kanske kan komma så småvågor. Bättre hoppa på nu och köra. Se vart den tar dig. Missa inte dina chanser. Sitt inte där sen när du blir gammal och ångra det du inte gjorde. Utan det finns väl inget bättre än att bara testa. Alltid lär man sig någonting. Och alla gånger när man har gjort någonting fel eller kanske gjort någonting på ett sätt som inte har varit 100% bra. Det är inte ett misstag, det är någonting du kan lära dig för att ta dig framåt nästa gång. Lär dig av dina misstag, se det som lärdomar istället. Och när vi då kom tillbaka från Kina så fick jag en ännu bättre tjänst och ännu mer projekt och roliga saker att jobba med. Och det gick 2 år till. Sen så kände jag att nu måste jag hoppa. Jag måste göra det nu och för mig. Oavsett hur otrevligt det var. Eftersom jag hade det så bra materiellt omkring mig. Och med vänner och så. Jag sa upp mig. Från fast tjänst. Flyttade hit till Sigtuna. Genom att bara gå här nere på strandpromenaden. Och känna att men det här gillar jag. Här skulle jag kunna trivas. Det var typ att göra så här. Och i kartboken. Och bara okej, vi testar här. Och det har ju blivit jättebra. Det har blivit så bra så att jag nästan är orolig att jag trivs för bra. För jag är sån att jag vill egentligen inte trivas för bra. Det här låter jättekonstigt. Men om man trivs för bra, då är det lättare att bli kvar. Eftersom jag ständigt är på väg så får det inte vara för bra. Ja. Men nu har vi bas i Frankrike, bas i Sverige. Och jag försöker jobba så mycket online och kunna vara så mycket som möjligt i Frankrike. Och hitta vägar till att utveckla verksamheten där. Och ett sätt att utveckla min verksamhet där, det är dels min workation som jag gör tredje resan på nu i höst i september. Och sen kommer det bli en resa till oktober. Och den tredje resan nu gör jag tillsammans med fotograf Linda Brolin. Och det känns så spännande. Det öppnar upp så helt nya möjligheter med teman och jobba tillsammans med någon annan. Och just det här att entreprenörer åker och inspireras och utvecklas tillsammans. Så jag får hålla min brandingkurs och workshop och ge olika övningar. Det ingår ett fotoshoot. Och allt gör man i den här fantastiskt inspirerande miljön. Med andra brinnande entreprenörer. Det är det som gör det så bra. Så dels vill jag utveckla workation ännu mer. Jag vill utveckla mina onlinekurser ännu mer. Jag har entreprenörskursen tillsammans med Patrik Melander på Stockholm CEO. Och jag vill fortsätta att coacha online och live. För att jag älskar ju det här personliga mötet också. Så att jag vill verkligen kunna göra det jag tycker ger mig energi och som jag älskar att göra. Så jag hoppas att det här har gett dig lite mer inblick i vem jag är och vad jag gör just nu. Och jag hoppas att du kommer vilja följa mig. Och se
vad jag gör av det här företaget. Vart vinden blåser och vart den här vågen finns. För jag tänker bara liksom fortsätta köra. Så vill du hoppa på och bara köra med mig och inspireras vidare, då rekommenderar jag dig att bara följa mig och hoppas på att vi ska träffas live någon gång. Och se fram emot den dagen. Ha det bra nu. Hej då.